Vi jobbade med background image här förra delen av background image layout. Jag tänkte visa lite grann när vi håller på med det här med image att det finns något som heter image list. Om man tar här toolbox, all windows forms, så finns det något som här som heter image list. Om ni tar den, håller ner vänster mus pekare och bara släpper den var som helst, så ser ni att den kommer inte på den här utan den kommer här nere. Då är det så att den ingår i den här formen här, men den har ingen viss placering utan den bara ingår. Då kommer det på en liten lista här nere. Då är det så att den här måste man fylla med olika bilder. Så man tittar här på om vi har image list markerat. Jag ser att det är lite sådär. Då står det image list här. Och då står det images collection. Man klickar där så får man upp de här tre punkterna. Då ser man att det finns inga alls i den här image list. Om vi lägger till den då, add. Så om ni var med förra så i Wishlist Studio 2010 Projects Form Test så la vi in de här tre piktogrammen. Om man söker på Olympic Pictogram så kan man leta på den här baseball, handball och ice hockey. Så om jag lägger in den där, baseball, öppna, så då finns den med här. Här ser ni. Och tar en till, handboll, och så tar vi också ice hockey. Då ser ni här att de kommer på en lista. Och om ni tittar här på vänster om den här lilla minibilden här, så ser ni att den där har plats 0 i listan, baseball. Den där har plats 1 i listan och den där har plats 2 i listan. Om man tittar lite grann också på de här så ser man att de här har storleken 300-300. Här, 300-300 i allihopa de här. Om man nu tar okej här, då finns de med här. Men de här bilderna kommer att visas enligt den här image-sizen här, som är 16-16, vilket gör att de kommer att bli väldigt små. Så eftersom vi har 300 här och 300 så tänker jag byta image-sizen till 300-300. Så, oj. 300. För då stämmer det överens med... okej. Proper. Här kunde man tydligen inte ha det. Vi kan öka det åtminstone till 100. Vad är det, lite konstigt. Vi tar 200 här. Kanske räcker. 200. Ja, det är ju givetvis för att den här formsen här är ju, den är ju inte 300 här givetvis. Vi kan inte ha sizen på image listen som är större än vad hela den här är. Så. Så 200-200 ökar vi där till, så annars blir de så väldigt små bilderna. Hur som helst, vi har det här. Vi har våra tre bilder. Baseball, handball, ice hockey. Okej. Om vi nu tänkte att vi ska visa de här då. Går tillbaka till vår kod här. Antingen klickar man där, format CS, eller så har man den här format markerad och då kan man gå till view code. Här höll vi på lite grann i mouse move och vi, beroende på var musen var någonstans, så fick vi olika black and yellow och så här. Tänkte att vi skulle ändra det här istället för att ha black här. Så vi kunde ta så här this background image istället. Så background image är lika med image och så den där hette ju image list. Om tittar här så är image list name image list. Så när jag hänvisar till den så skriver vi helt enkelt image list punkt images. Så, och nu så att ni kommer ihåg att den första bilden var 0, den andra bilden var 1 och den tredje bilden var 2. Och nu tar man så här alt gr 8 så man får så här hårda parenteser. Och här ska vi ange inom de här två hårda parenteserna vilken position som vår bild har. Så om vi vill till exempel ha den första bilden, den hade ju position 0, så avslutar med en hård parentes. Så kommer det bli så att, så kan vi kommentera bort det där, så. Slash. Så att om x-positionen är mindre än 100 så då kommer image 0 att visas. Vi skulle också kunna göra så här om vi tar kommentera bort den här. Om det här gäller så kan vi skriva så här this punkt background image är lika med image list images och så tar vi andra bilden då som har position 1. Den tredje bilden har position 2. Så att om den där gäller, där i satsen, då ska den andra bilden
visas. Vi kör. Då ser ni att den här visas. Men om jag har under 100 så visas den andra. Och där ska vara under, ni ser här, där ska ju vara mindre eller lika med 50 också på y-positionen för att den där ska visas. Så där. Nu är det så att de här bilderna är också genomskinliga, så bakgrundsfärgen syns. Om den inte bakgrundsfärgen hade syns, så då skulle vi ha inte syns på det sättet så. Nu är det också så att den här kan visas på lite olika sätt. Om vi hade haft till exempel mindre bilder här, gå tillbaka till designläget. Om de här hade varit väldigt små, då hade de här visats på med väldigt suddigt. Om vi hade haft kvar 16:16 här, om ni får som det ser ut så här. Det här var ju originalet. Då hade de blivit väldigt suddiga. Ser ni? Det är egentligen samma bilder här, men eftersom det är 16 pixlar på ena och 16 pixlar på andra så blir det katastrof dåligt. Det var därför jag började med att försöka öka det här. Sådär. Och då ser det mycket bättre ut. Så kan man göra genom att använda sig av if-satser så här och image list och då välja vilka images man vill ha. Så image list, det är ett bra sätt ifall man vill ha många bilder och man vill bläddra mellan många olika bilder, så är image list väldigt bra att använda.